Du tittar på TV4-nyheterna live där vi just nu kommer med glada nyheter. Ja, vi pratar väder och vi pratar sommartemperaturer, eller hur Sofia? Ja, nu äntligen. Jag tror det är ganska många som har längtat. Det har varit en rätt kylig inledning av maj får man väl ändå säga. Men nu är den här försommarvärmen. Men det, om man tittar på kartan så känns det som att landet är relativt splittrat ändå. Det är inte sommar överallt. Nej, det är det inte. Vi har 3 årstider just nu. Sommar har blivit här i delar av Götaland där vi har den röda färgen. Och sen så har vi väl egentligen vår där vi har sommartemperaturer och vår. Och sen så vinter fortfarande där vi har vårtemperaturer. Så 3 årstider just nu. 3 årstider. Men här ser det väldigt bra ut. Grattis södra delarna av Sverige. Ja, men precis. Mm. Och så ser vi också här det gula området. Det är ju sommartemperaturer och då betyder det en dygnsmedeltemperatur på 10 grader eller mer. Och det ska vara i 5 dygn för att man ska gå över till sommar. Och det är stora områden här som säkert kommer ta ett rejält kliv nu de närmsta dagarna. Mm, vad härligt. Och om vi tittar då. Ja, det idag. Är ju tack vare att den här varma luften söderifrån har börjat strömma in över landet. Väldigt varmt i Tyskland igår, runt 30 grader och det är varmt där idag också. Och den här varma luften, ja, den fortsätter att strömma in nu även under de kommande dagarna. Och vad är det för temperaturer vi kan vänta oss? Mot högsommartemperaturer, så där 19-25 grader i Götaland och södra Svealand. Har bildats en del dis och dimma under natten, men det ser ut som det ska lätta. Och det blir nog mestadels soligt. Däremot så kan vi ha kvar lite av den här dimman precis vid kusten. Och driver den in mot land, ja då håller det tillbaka temperaturerna också något. Men här är det inte lika roligt uppe i norra delarna. Nej, här är betydligt ostadigare. Redan nu, egentligen under gårdagskvällen, natten, så hade vi regn som närmade oss de västra delarna av Svealand. Och det har rört sig nu vidare norrut. Så norra Norrland upphållsväder till en början av dagen. Men sen så kommer det mulna på även här. Och det här regnet det kommer ge rätt så stora mängder på sina håll. Mellan 15 och 20 millimeter. Lokalt möjligen något mer. Och det gäller då på 24 timmar. Om vi blickar lite framåt då, kan det finnas möjligheter till att även de kan få högre temperaturer och bättre väder? Ja, till imorgon så drar regnet bort. Däremot så dröjer mycket moln kvar och vad ska vi säga, runt 5 grader de nordliga delarna, men annars 10 och sen stiger temperaturerna allt mer ju längre söderut vi kommer. Och sommarvärmen, den har vi kvar över landets södra delar och som du ser så är det kanske upp mot 27 grader. Men det måste ligga över med vad det brukar vara vid den här tiden, eller är det här vi kan vänta oss? Det ligger ju över normaltemperaturen, men det är inte ovanligt att vi har varma perioder så här i maj. Och den här värmen, vi kan räkna med att den ligger kvar även till lördagen. Lite osäkert hur det kommer bete sig med skurar. Möjligen att det bildas en del skurar här i de västra delarna av Götaland. Kanske en och annan åskskur också. Kan bildas en del skurar över delar av Svealand och upp över södra Norrland. Soligt i norra Norrland på lördagen. Och det ser ut att vara även under söndagen. Och kan vi i Västerbotten komma upp mot 18 grader. Vad härligt. Ja. Bra om man är ledig då. Ja, men det är det. Men fortfarande också 20 grader där i östra delarna. Ja, det som händer är att det är lite kyligare luft som tar sig in till söndagen. Så temperaturerna kommer ligga några grader lägre som vi ser, men det är ju ingen kyla att vänta. Okej, så att vi kan, om vi tittar ännu längre fram mot veckan, då kommer det ändå vara relativt behagliga temperaturer. Ja, men då ser det ut som temperaturerna stiger igen och att vi är över 20 grader i söder och kanske att vi kommer upp till så där 18-19 grader även upp över landets stora delar. Om vi kollar på bilder, visst hade du det också? Ja, vi får in jättemycket härliga bilder. Så här såg det ut hos Agneta Strandling i morse och faktiskt hos mig också. Det var inte mycket av sikt. Bilder ser ju en hel del dimma under natten. Och som sagt så kan det vara lite svårt att lätta ut med bland annat Sörmlandskusten. Här vackert. Är Ångermanland också i morse. Det är bra med morgonpigga tittare. Den här kom in vid 5-tiden. Härifrån igår, Luleå, vi ser att det är fortfarande lite vintrigt. Det isen har inte riktigt släppt. Men plusgrader och regn kommer ju göra sitt nu. Och varmare temperatur som du var inne på plusgrader. Ja, precis. Ja. Så kontrast till er, Falkenberg, ja, där har liljekonvaljen redan börjat blomma. Så det är ett avlångt land, vad som vi tittade på i början. 3 årstider, men en betydligt varmare helg än vad vi haft på länge med flera sommartemperaturer. Så att, har du möjlighet så ta chansen och var lite utomhus i helgen.
Tack så mycket för oss, så säger vi nu här på TV4 Nyheterna live.